I veckan har det rapporterats om hur romer attackeras i läger de bor i här i Sverige. Polisen ska nu kartlägga om romer utsätts för hatbrott och om det förekommer människohandel kopplat till deras resor. fram och tillbaka till Sverige. Samtidigt så ser vi alla tiggarna utanför affärer och tågstationer varje dag och brottas med frågan ska man eller ska man inte ge dem pengar. Här i studion har vi nu två personer som jobbar i hjälporganisationer, Marianne Sandqvist och Mikael Grenholm Ni jobbar i hjälporganisationer och hjälper romer på olika sätt. Välkomna hit. Tack, Tack så mycket. Marianne om vi börjar med dig. du var med och drog igång hjälporganisationen Samhjälp för 25 år sen. Ja. Ni finns i åtta länder i Östeuropa och ni jobbar också inte minst med romer i Rumänien. Kan du berätta kort bara, Vad gör ni för, någonting för romer där? Ja, vår organisation är väldigt mycket inriktad på att vi skickar hjälp med lastbilar. Men vi är också involverade i olika projekt där vi och ska jag berätta om just romerna så är vi mest nu engagerade i ett stort projekt för romer i utkanten av en stor stad där det bor ungefär 2000 000 romer. Och där hjälper vi med matbespisning, med klädeskor, med skolprojekt, med kurser för vuxna att försöka lära sig läsa och skriva. Och vi är involverade i det här tillsammans med ytterligare organisationer. Så att Bistånd östeuropa mm. och Vi är tillsammans och jobbar med det. Och Vi har också precis de sista dagarna dragit upp riktlinjer för att vi ska gå in i fler skolprojekt och skissa på ett projekt för fyra olika kommuner. Mm. Mikael Grenholm, du I somras eh, drog du igång eh, eh, Stefanushjälpen mm. i Uppsala. Vad är det du gör då konkret? Ja, Det Stefanus hjälpen gör det är att eh, vi finns till lite för att komma in med snabba pengar när det behövs, framförallt för barnfamiljer. Eh, vi älskar det Uppsala Stadsmission och andra större organisationer gör i Uppsala för att hjälpa de hemlösa romerna. Eh, men vi såg ett litet behov av att eh, hjälpa till, till exempel när en familj eh, hade hjälpt och fixa en lägenhet åt, så de behövde hjälp med hyran eh, och lite andra sådana eh, Korta insatser, men på längre sikt så hänvisar vi alltid till just statsmissionen för att eh, få till en, en bättre hållbarhet i arbetet. Så. Och vad tänker du är bättre hållbarhet? Ja, det statsmissionen gör nu är att de har öppnat ett dagcenter eh, som vi ofta hänvisar folk som vill engagera sig i volontärt. Mm. Eh, så det är ett center som är öppet varje vardag där det finns mat och kläder och dusch mm. och så vidare. Eh, och så. Och då, då hänvisar vi dem dit. Men det vi gör i Stefanets Hjälpen, förutom också att driva opinion, eh, så är att, att betala saker som större organisationer inte alltid kan betala. Så. Eh, det är många människor hela tiden brottas med. Är den här frågan som jag sa inledningsvis, om man ska ge pengar till tiggare eller inte? Och ni har lite, kommit till lite olika slutsatser i den här frågan. Marianne, du tycker inte att det är en bra idé. Varför inte? Vi har jobbat med romer i Rumänien kanske då i 25 år. Vi har inte tänkt i de Vi har det på det sättet. men nu den sista tiden så har det blivit mer och mer aktuellt att man pratar om vad gör vi för romerna. Och så när vi liksom ser då I backspegeln så har vi ju egentligen hela tiden jobbat för romerna. Där. Och jag tror ju mycket på då att man måste angripa orsaken till problemet. Och Det gör vi ju inte genom att hjälpa dem när de kommer hit. Och Det är ju ett så begränsat antal som kan komma hit för att hämta hjälpen. om man skulle se det så. Utan Jag tror på att vi måste satsa på att ge barnen en möjlighet att förändra. situationen. Kan det finnas något direkt negativt som du ser det, i att människor kommer hit och tigger? Ja, absolut. Alltså, tiggeriet är ju ingen lösning, så visst är det negativt. Jag fick ju möjlighet för, att, för en månad sen att vara i Rumänien. Och då besökte jag en familj som sitter i Jönköping och tigger. Där växlar mamma och pappa i familjen åt att komma till Jönköping. Hemma har man åtta barn. Äldsta dottern har också barn. Hon är 16 år. Och jag ser ju liksom nu då att om mamma och pappa är två personer som i denna generationen tycker att det är okej okay att komma till Sverige och tigga så växer det nu upp en generation med åtta barn och ytterligare en generation är på väg. Och naturligtvis växer de ju upp i den ton att det här är det här är så man ska leva. Det är viktigt. Eugenhar, Du tycker dock att man ska ge pengar till tiggare. Hur tänker du? Ja, absolut. Alltså, det samhjälp och andra organisationer gör i Rumänien är jätte, jätteviktigt. Jag stöder Hoppets stjärna, som också arbetar med romer i Rumänien. Men det ena behöver inte utesluta det andra. Alltså, de pengar som Många romer samlar in i utlandet det utgör ändå en ganska stor betydande del av deras inkomst. Och det är ju så att, att när man inte har jobb, och, och när bidragssystemen och sociala skyddsnätsen är så tunna som de är i Rumänien, så blir det här en livlina. Det är ju olagligt att tigga i själva Rumänien. Det, det är därför de sticker till andra länder. Och sen i Danmark där man förbjuder tigeri så att ingen ger pengar, då åker de istället till Skåne och Tyskland. Så att sluta ge pengar eller förbjuda tigeri, det är en, en icke-lösning för då flyttar man bara problemen. Kan det inte vara en livlina för utsatta människor, vad tror du? Jag tror att det är viktigt att man tänker hur barnen får växa upp. Och jag tror att det är viktigt att man hjälper barnen att kunna lära sig läsa och skriva. För där är ju huvudproblemet för många av de vuxna. Att man inte kan det. Och det här löser ju sig inte genom att liksom, eh, fixa på några veckor utan det här är ju väldigt långsiktigt och jag tror ändå att det är där man måste tänka att här är problemet och här kan vi möjligtvis förändra. För jag tror inte att man förändrar. Man kan väl förändra för de här få då som sitter här men eh, det är ju miljoner människor vi talar om. Det är det risk att man bara hjälper några få? Micke, ja, alltså, det är alltid bra att hjälpa. Människor. Så. Ehm, jag tycker vi ska fokusera på att göra tiggeriet onödigt, men inte att göra det omöjligt. För, för det, det kan bli en fara om vi liksom fokuserar på att vi ska inte ge, vi ska inte ge. Ehm, så kan ju konsekvenserna bli att, att de förlorar liksom, den. den men lille om människor, de har. Du berättar för mig innan att du träffar någon som har varit här i, i många år och mm. fram och tillbaka. Vad tänker du om deras framtid då? Barnfamiljer, säger de. Hur, mm. hur, hur ska de leva framöver? Jag tror det är olika för olika människor. Jag tror det finns flera, jag träffar flera, som vill jobba, som absolut inte vill tigga, som vill invandra till Sverige. Det är människor som kommer till mig och ber mig om att fixa jobb och bostad åt dem. Men för deras framtid tror du för romer är det i Sverige eller är det i Rumänien? Jag tror för vissa är det i Sverige och för vissa är det i Rumänien. Kort bara, Marianne, vad tror du om framtiden för romerna? Jag tror att Vi måste stödja dem i Rumänien som gör bra projekt för romerna. Och Det finns organisationer och det finns kyrkor som gör riktigt bra projekt. och där ska vi gå in och liksom, mm, pusha på och stötta dem. Och det finns ju möjlighet att söka EU-bidrag. och och annat och De här vägarna måste vi sätta oss in i och försöka hitta lösningar i. Okej, det får bli slutpunkten för den här gången. Det är en svår komplicerad fråga och jag tror det finns alla anledningar att fortsätta diskutera den inte minst hemma vid kanske. Tack så mycket för att ni kom till Agenda ikväll. Tack. Tack.